Valdiv hjemme her og klart for aller siste øvelse under dette fantastiske verdensmesterskapet på ski, 50 kilometer for herrer. Og som dere ser, et praktfullt vær, det i øyeblikket minus 5 grader og strålende sol og tusenvis på tusenvis av mennesker som kranser løypa. De skal altså gå en sløyfe på 7 kilometer og en på 9,66, den på 7 lå til venstre og den andre lå til høyre der. Og dette skal da gås om igjen og om igjen og om igjen, og de innom skistadionet, vi skal få passeringer, og vi skal holde dere orientert om absolutt nesten hvert eneste stavtak i denne sløyfa. Her ser vi at vi skal se løperne til 1,7 kilometer, det det samme som 18,3. Vi skal se dem etter 7,4, vi skal se dem etter 30, det det samme som 46,5, vi skal se dem etter 40,3, og vi skal se dem etter 50 og mål. Ja, og åpningstonene fra Elvira Madigan, de passer vel omtrent til vår sinnstemning akkurat i øyeblikket. Så flott har det vært her, og så godt det å sitte og se utover dette stadion. Der 67 stykker skal altså gjøre opp om dette VM i 50 kilometer fristil. Og fire nordmenn på startstrek da, og den første av de nummer 9, Øyvind Skånes. Og så det da på startnummer 23, Kristen Kjeldal. På 38 Bjørn Dæhlie og på 64 Vegard Ulvang. Og dette altså da passering etter 1,7 kilometer, den vanlige åpningsfartindikatoren. Det da et sted som heter Mansi, og dere som har fulgt sendingene kjenner igjen dette stedet. Og så kommer vi til 7,4, der heter det Lago Puy. Det det samme altså som 41 vi skal se senere i løpet, ettersom de går bare to sløyfer om igjen og om igjen. Fint som det har vært her under hele værsmesterskapen. Det 7-8 grader kaldt her på morgenen, og perfekte forholdene. Det kommer bli lite varmere her fremåt siste timen på 5 milen, men det kommer ikke å spille noen avgjørende roll, tror jeg. Har det kommet noen ny snø på seneste dygnet her, eller er det gammel snø som er ganske pulveriseret? Ja, det är gammal snö så den är väl börjar bli lite smutsig på en del håll in i skogen så där så att jag tror de flesta kommer att valla med det här serapulver då för att undvika att att den här smutsen tas upp i glidvallen. Och grabbarna är i god vigör. Ja då, de var optimistiska igår då. Henrik Forsberg startar ju nu då efter den här fyra dagars förkylningen han hade, men han tror att han kan göra ett bra lopp. Och de övriga är ju verkar på gång allihopa faktiskt. Ja, då får vi väl se om Åke tar fram munspelet här efter 5 milen idag. Varsågod Jakob. Tack så mycket. Vi har en hälsning också att framföra till Åke Jönsson. Efter stafetten i målfållan så kom den man som jag hört att ni har pratat mycket om här under uppsnacket, Björn Dæhlie, fram och så sa han: "Jag glömde hälsa hem till Åke Jönsson. Kan du framföra det? Nu är det gjort." Ja, tack. Ja, Örjan, det är bara en halv minut fram till första start inför det här loppet som vi ser fram emot så mycket, mycket. Igår hade vi ju i damloppet en duell mellan Sovjet och Italien. Tror du vi kan få samma sak idag, fast mellan Sverige och Norge kanske? Sverige kommer ju säkert att vara med. Jag tror att alla de här fem åkarna, vi har ju fem åkare då, Gunde Svan är ju titelförsvarare så att vi har en extra plats där. Alla fem har ju kapacitet att blanda sig i tävlingsstriden. Sen har vi då två italienare som blir farliga. Silvano Barco och De Sol. Norrmännen blir farliga alla fyra, tror jag. Två eller tre ryssar. Och kanske Kurulahti då, bästa finländare på den här distansen. Men det är väl bland de här det kommer stå. Norrmännen, ja, de har ju haft sådana fenomenala framgångar här, så nu vågar vi inte annat än räkna med alla fyra, trots att då den som kanske var i allra bäst form av dem allihop, nämligen Terje Langli, har blivit förkyld och inte kan åka idag, utan Norge ställer upp med Øyvind Skånes, Kristen Kjeldal, Björn Dæhlie och Vegard Ulvang, men det är sannoliken ett lag att respektera och frukta denna dag. Här då, först svensk ut i spåret. Han har dragit startnummer 3 och kommer väl så småningom, om han kör bra i alla fall, att ligga allra först i spåret, Örjan. Ja, det kommer han säkert. Han gör ju sin första internationella start här i mästerskapssammanhang. Han missar ju då förra VM:et 89 i Lahti, som blev förkyld. Och
höll ju på att råka ut samma sak här i Val di Fiemme också. Men han repade sig ganska snabbt från den här förkylningen. Då, så att han hade ingen feber, så det ska väl inte förhoppningsvis innebära så mycket. Och Forsberg är ju en åkare som gillar det här med fem mil. Han redan i sina första fem milstarter som riktigt ung så klarade han av den här distansen väldigt bra. Ja, han är ju... För det första är han väl lite bättre i den fria stilen då. Sen klarar han av fem milar också. Han åker taktiskt riktigt och åker snålt. Han har bra åkhuvud helt enkelt för en fem mil. Han var femte man i världscupavslutningen över fem mil i Vang i Norge i fjol. Det är väl hans allra främsta fem mil. Sen har varit tre och fyra på SM. Så att visst kan Henrik Forsberg åka fem milar. Han har ju åkt väldigt bra här tidigare också då i världscupen. Han har ju varit på prispallen vid två tillfällen. Först då i Kauplitz, första världscuptävlingen, och sen i Minsk där man körde ett 15 km loppfritt. De svenska startnumren och även lite andra startnummer ska vi ge er här, ni som sitter hemma och antecknar, för att själva kunna dra era slutsatser av mellantiderna. Så har vi då Henrik Forsberg med nummer 3, Christer Majbäck med 24, Jan Ottosson 51, Torgny Mogren 53 och Gunde Svan 58. Och av de allra intressantaste namnen av de, bland de internationella åkarna, så ska vi väl då nämna Skånes Öyvind nummer 9. Alfred Rongaldier, italienaren, med nummer 12, som var trea i världscupavslutningen i Vang förra året. Prokhorov, Sovjet, har 20. Christian Sjöndal har 23 och går alltså ut 30 sekunder före Christer Majbäck. Intressant. Polvara, Italien, har 32. Barco, Italien, har 36. Dali, Norge, har 38. Plaksonov, Sovjet, har 50. 30 sekunder före Ottosson går han ut. Alltså. Och 30 sekunder efter Ottosson är nummer 52, Maurilio De Solt. Vi har med nummer 63, Timo Kourelahti. 64, Vegard Ulvang. Och sist av alla, igen, Örjan, med nummer 67, Vladimir Smirnov. Han har haft en fullständigt osannolik tur i lottningarna. Ja, han har ju startat sist på alla distanser utom 3 milen, tror jag det var där. Jeremias Vigero från Schweiz startade efter honom. Han har ju haft koll på fältet och i samtliga distanser. Här startar nu mannen som tog död på stafetten. Öyvind Skånes, som gjorde en sån makalös startsträcka i stafetten. Han gav sitt Norge en 45 sekunders ledning. Och nu ska han då få åka femmil. Han fick hoppa in i femmilslaget när Langli blev sjuk. Men det är sannolikt ingen dålig reserv. Nej, han vann ju norska mästerskapen förra säsongen på femmil. Och han verkar verkligen vara i kanonform. Så att det blir en intressant start här. Det är en ung kille där. Han har inte åkt så många femmil. Han är bara 22 år gammal. Vi ska också berätta för er lite grann vad vi ska få för mellantider. Vi får den här lilla utgångshistorien här vid 1,7 kilometer. Det är väl mer att betrakta som ett litet kuriosum en dag som denna när det ska åka fem mil. Men vi ska väl hålla ett litet öga på vad åkarna drar iväg i för tempo. Täpli 4.56. Vi kommer att få bilder och tider inifrån stadion vid 7,4 kilometer efter den första rundan. Här kommer då förresten Forsberg. Det ser väl ganska behärskat ut det där, Örjan? Ja, han åker ju väldigt fint tekniskt drift till Henrik. Effektivt. Och samtidigt startar första italienare, Alfred Rongaldier. 4.36 på Forsberg. Jo, vi får vidare bilder och tider efter 18,3 kilometer. Det är vid den här kontrollen ni just såg, men på andra varvet. Vi får bilder efter 30 kilometer vid slutet av den andra rundan i en tung backe där.
Vi får bilder inifrån stadion efter 40,3 kilometer när man går ut på den sista slingan på det sista varvet. Och vi har också blivit lovade, och det hoppas vi får idag, bilder från 46,5 kilometer, det sista tunga partiet i den här femmilstävlingen. Sen ska vi utöver de här tiderna själva knäppa lite vid varvningarna vid 16,6 och 33,3 kilometer för att kunna ha koll på om det är sekundstrider och tendenser åt ena eller andra hållet. Och även i stadion vid 23,5 har vi möjlighet att själva se åkarna och ge er lite extra information utöver det ni får se i bild. Vi har också lyssning på den norska radion för att den vägen kunna snappa upp ytterligare någon liten mellantid kanske. Så att vi ska nog kunna följa det mesta som händer här idag. Första sovjet, Karatsjevski som heter iväg, han gör debut här i VM nu på 5 milen. Har inte åkt någon distans tidigare. Vigger gjorde ett mycket fint stafettlopp där han var tvåa på första sträckan efter Skånes. Annars på mindre lätt sträckan, han bröt han 3 milen och åkte in 15 och 10 kilometer. Han knep någon världscuppoäng här i början på säsongen, Vigger, och är en kompetent åkare, om än inte i den allra yttersta världsklassen. Lottningen, Örjan, är ju alltid viktig när det gäller 5 mil, och vi har ju lite intressanta grupperingar, till exempel Sjeldal Majbäck där med 23-24, ja. Och även Resenen 25 där om han startar i ett högt tempo. Resen är ju en duktig fritidsåkare och 5 mil har han gjort ett par stycken mycket bra. Sen har vi den här kvartetten här då, 50-51, 52-53, Plaxon och Ottosson, Desolt och Mogren. Det kommer bli mycket intressant att se hur det kommer utvecklas för det. Nu kommer Skånes upp mot 1,7 där Forsberg har den särklassigt snabbaste öppningstiden så här långt. Och där Skånes nu går in på den näst snabbaste med 4,41. Vi väntar på nummer 12 uppe vid 1,7, Alfred Rungaldier, som har tävlat väldigt sparsamt i år. Han åkte italienska mästerskapen här i alla fall i januari, där han var trea efter Silvano Barco och Desolt. Han avslutade som sagt förra säsongen mycket fint med en tredjeplats i Holmenkollen. Italienarna har ett bra lag. Deras fjärde man, Paul Vara, är ju ingen dålig åkare heller. Han var tionde man på 5 milen i OS till exempel. Och här har vi bronsmannen från 5 milen i Lahtis, Rocky Rodoff. Men han har varit en besvikelse hittills under VM, ja. Ja, han har en 13 plats då som bäst, men nej, han är en ganska ojämn åkare här. Han kan dyka upp eller göra bra lopp när man minst anar, så att vi får ett hålla ögat på honom. Det är ganska mycket folk här idag också. Ungefär så som det var på herrstafetten. Och damloppet igår. Första italienare alltså på väg fram. Han har inte gjort någon start tidigare i VM:et. Han är väl en utpräglad långdistansare, Rungaldier, Örjan. Ja, det är han. Han har laddat för den här distansen. Han brukar väl förekomma i de riktiga långloppssammanhangen också emellanåt. Han är med ibland en del långlopp, ja. Här är yngste brodern Lippel, Ulrich. Han har haft två framgångsrika bröder som har hållit på att tävla tidigare. Georg och Peter Lippel. Annars har de tyska herrarna fått klen utdelning här. Ja, och det, vi har ju saknat Walter Kuss och Bellman i tävlingsspåren här. De har varit sjuka eller skadade. Och de övriga åkarna har väl inte heller riktigt motsvarat förväntningarna.
Här kommer en kille som jag vet att norrmännen tror mycket på idag, nämligen den unge Christer Skjeldal. Och han följs alltså ut av Christer Majbäck 30 sekunder bakom. Och det här kan bli en väldigt spännande duell att följa. Och jag tror Majbäck kan göra en mycket bra femmil här. Han vann ju SM-femmilen förra året i Östersund och han har fått ordning på sin skridskoåkning förra säsongen. Börjar komma igång ordentligt när det gäller fria stilen. Karaszewski på väg upp. 1,7. Rantanen har gått in där på 4,42. Den som har startat hårdast är alltså Henrik Forsberg med 4,36. Och 30 sekunder bakom Majbäck nu, alltså Resenen som då gärna ser att han kan få lite hjälp där från Skjeldal. Majbäck kan få i alla fall deras tider att gå på. Om han kommer att få kontakt med dem under loppet är väl mer osäkert, men han kanske satsar på det i alla fall. Ja, jag tror inte han kommer att gå i kapten. Resenen som då har varit 12 som bäst under VM här. Men han lyckades åka klara den här bronsmedaljen för Finland i stafetten. Räsenen som åkte sista sträckan mot Mogren och Silvano Barco. Finländarna själva tror ändå mer på Korilahti idag än de gör på Räsenen. Tycker att Räsenen har tappat lite i formhänseende gentemot tidigare på säsongen. Och vi har närmast Prokhorov av de intressanta att vänta upp mot 1,7. Men som sagt, 1,7 kilometer av 50, det är, säger inte så där förfärligt mycket. Det brukar ju kunna bli dramatiska omkastningar ibland i 50 kilometers lopp. Och det var ju ganska slående förra året i Lahtis, Örjan, vad mycket som hände bara på de sista 6-7 kilometerna där. Hur vissa åkare kroknade och tappade inte sekunder utan minuter på de kilometerna in mot mål. Ja, alltså det är mycket av tjusningen med en femmil, att det blir stora svängningar i loppet. Om man tittar på femmilen då från Lahtis, så är bland de 10 bästa åkarna där så är det alltså 6 stycken som är med i startfältet idag när Prokhorov kommer upp mot 1,7 kilometer här. Fyra och 47 på Prokhorov noterar vi. Det var ju Mogren då som svarade för den starka avslutningen där i femmilen i Lahtis. Han låg väl 4-5 någonting när det var en 8-9 kilometer kvar. När det var 8 kilometer kvar så låg han 4, ja. Då var han par 3 sekunder efter finländaren Korilahti som då låg 3. På sista 7,5-8 kilometerna så slog Mogren Korilahti med 1,5 minut. Finländaren rasade till sjätteplatsen. Mogren kör väl gärna så att han känner sig för lite i början på såna här lopp. Så kör ju Majbäck, har ju lite samma taktik också, att de går ut till ganska lugnt och sen kommer med starka avslutningar. Det Solt är ju också en sån här åkare som brukar kunna lägga på riktiga rökare i andra halvan av lopp över femmil. Han är oftast på, enda undantaget är väl när han blev världsmästare 1987 då han ledde från start i mål. Skjeldal då på väg upp mot 1,7. Han är 12 sekunder bak Henrik Forsberg. Ska vi ha Majbäck strax 1,7.
samtidigt som Svanda ger sig iväg 30 sekunder efter Polvara. Tjeckerna kanske vi ska hålla ett litet öga på idag. Jag nämnde, om de inte har åkt så bra här så är de ju duktiga hängåkare om de hamnar i en sån position att de kan få lite hjälp. Ja, vi har ju då bästa tjecken antagligen idag. Korunka som startar som nummer 66, halv minuten före Smirnoff. Var har vi Majbäck? Han har passerat på 4.47. Går in på en sjunde plats där så långt. Då håller han precis samma fart som Sköldal i spåret. Har han alltså inte knaprat in och fått någon närmare kontakt. Ska vi se om resten ändå? Nej, han tar inte heller in någonting på de där två där framme. Utan håller väl också han ungefär samma tempo. Ja, det gör han. De öppnar jämnt de där tre. I våra listor, Örjan, där vi har skrivit upp de värda att hålla ögonen på, så har vi faktiskt tagit med en kanadensare. Inte den ni såg ger iväg nu, men däremot... Ja, nummer 60 där, Al Pilcher, som gjorde en bra femmil i Lahtis, han var 8. Och han gjorde ju ett bra 10-kilometerslopp här tidigare under VM, där han länge var med bland de 10 bästa, men halkade ner lite på slutet och blev 16 man. Det skulle ju vara så bra för skidsporten med någon nordamerikansk åkare med tampandes upp i eliten. Ja, det är väldigt tunt där annars på nordamerikanska kontinenten. Nu är Silvano Barco sig iväg till folkets jubel. Han är en av huvudfavoriterna idag. Och vi fick aldrig någon tid på Tepli vid 7,4. Barco som alltså vann italienska mästerskapen där före De Stolt. Gjorde en fin femmil i Holmenkollen förra året då han var 4. Henrik Forsberg har också passerat 7,4 kilometer, men det verkar vara lite vajsing på tidtagningen, så Örjan knäpper igång ett tidtagarur här så vi får något grepp om läget här. Och så på startlinjen då Björn Dähli, världsmästaren på 15 kilometer. Det var lite småkrasslig ett tag här i veckan, Örjan. Ja, han har tydligen ätit penicillin här och inte känt lite grann i hals och lite förkylningstendens och sådär, men han har väl inte riktigt gjort några bra femmilar heller, så det är väl lite osäkert fort. Men han måste ju varna för honom. Verkligen, honom får man inte glömma. Då är det alltså så att det är vid utfarten ur stadion vi får den här mellantiden. Då ska vi se hur Henrik Forsberg går. Han är alltså snabbast vid 1,7 kilometer. 18,10. Har han fortsatt att dra ifrån Tepli i alla fall. Kan jag titta lite på hur barnprofilen ser ut. Vi har då en 16,6 km slinga. Man kör 3 varv och de tunga tuffa partierna har man alltså från start upp till 2 km. Vi har ett hårt parti mellan 9 och 10 km. Och sedan mellan 12,8 upp till 14,5 har vi väl det tyngsta partiet. Gianfranco Polvara har öppnat ganska starkt. Näst snabbast med 4.38, jojo. Och spiken meddelar detta till publiken som värmer upp med lite glada tjut här inför det som ska komma. Då har vi Öyvind Skånes inne i stadion, men han har ännu en bra bit kvar till det här märket vid 7,4 kilometer. Vigger var 13 efter Forsberg vid 1,7.
18.34. Han har... Han är nu 24 sekunder efter, har alltså tappat. Det lite Skånes går lite snabbare än Henrik Forsberg nu. Skånes var ju 5 sekunder efter vid 1,7 och han är 7-8 sekunder för nu när han är på väg upp mot tidskontrollen vid 7,4. Pavel Bent från Tjeckoslovakien ger sig iväg. Och här har vi då Skånes. Nu ska de alltså ge sig ut på den andra slingan på det första varvet. Slingorna går alltså åt varsitt håll ut från stadion. Först gör man den ena och in i stadion och så ut på den andra och sen kommer man in och varvar igen. Så att publiken kan se de åkarna ganska ofta inne i stadion. 18.02. 8 sekunder före Forsberg på Skåne. Då är Rongalier, ja. Då är Barco, 4.44. 4.44 på Barco. Det var Rongaliers namn som kom upp där. Då trodde jag att de hade fångat upp honom i stadion. Han är nämligen just framför vår hytt nu. Inne i häftskon. Samtidigt som Kari Ristanen. Veteran i det finska laget, har varit med länge. Och en duktig femmilsåkare är han när han får till det. Dali öppnar mycket starkt. Kommer gå på mot en bästa tid. Här får vi en blixtrande öppningstid på Björn Dali. Kommer att bli en klar ledning för norrmannen på 4.28. Var har vi då Rongaldier? Han ska väl han har tappat lite grann på Forsberg med tiotalet sekunder efter. Har inte kommit upp riktigt än till passeringen. Rongaldier var 8 efter vid 1,7. Och Holger Bauråt ger sig iväg. Han har gjort många fina femmilar i sin karriär, Bauråt. Han var bland annat femma i OS. Men han är inte alls i form. Nej, han har inte gått någon vidare här under VM. Verkar vara helt urslag, tyskarna. 24 på Rongaldier. 14 efter Forsberg. Han har alltså tappat 6 sekunder till. Så startar Stadlober, österrikaren, och vi nu kommer vi fram till den här kvartetten 50-51, 52-53. Stadlober gjorde en mycket fin 3 mil, där han var sexa. Ja, för alla till det så kan det ju faktiskt vara en sextett, de där fyra, med där vi kan räkna in Bauråt och Stadlober om de har hittat formen. Jag tvivlar på det när det gäller Bauråt i och för sig. Flaxonov här är en duktig fritidsåkare. Delade åttonde platsen i 15 km loppet med Torgny Mogren. Det är enda lopp han har gjort individuellt här i Val di Fiemme. Och där ser ni nummer 51, Jan Ottosson, lämna stadion. Ottosson är en duktig femmilare. Han har en sjätte plats från OS i Calgary. Den bästa merit. Har vunnit SM några år också på den här distansen. Ja, 26 på Karaczewski då. Har han också tappat på Forsberg. Tappat mycket på Skånes. Han har tappat 24 sekunder på Skånes mellan de två tidskontrollerna. Och så startar De Zolt, den stora publikfavoriten här nere i Italien. Maurilio De Zolt, det här loppet har du laddat för länge, länge, det vågar vi lova. Kanske ända sedan 5 minuter i Laxis nästan.
För det här att få vid 40 års ålder slå till hemma i Italien i ett femmilslopp i VM, det tror jag det folk gärna vill göra. Och här har vi en kille till som är väldigt, väldigt sugen på guld. Torgny Mogren. Som åker fristil Örjan som nästan ingen annan. Ja, han åker fantastiskt fint. Det är väl den som åker finast fristil av samtliga åkare. Och väldigt, när han är i form så åker han väldigt lätt. Det syns inte att han tar i, utan han bara flyter fram över snön. Det ska bli intressant att se om Desolt och Mogren kommer ihop, för de åker ju helt olika tekniskt. För det är svårt för Mogren att åka efter Desolt. Det är ju vad, det var en mardröm att ligga bakom Desolt. Du har provat själv. Ja, i klassiskt är det omöjligt. Fristil går väl lite bättre, men det är, man ska komma in i samma rytm på den åkare som man åker efter då. Det är svårt att göra när det gäller Desolt. Mogren har haft lite betänkligheter för sin egen del när det gäller banorna här, Örjan. Han vill, säger han, gärna ha lite längre backar där han kan åka ut och glida på. Han tycker att de här korta backarna med mycket tempoväxlingar inte riktigt är hans melodi. Nej, han tycker inte att banorna är riktigt harmoniska, utan det är mycket tvära kast. Och, sagt att han har lite svårt att få det rätta flytet här i åkningen, men på stafetten jag tyckte det såg bra ut. Han sa ju själv efter stafetten att det var känslan var den klart bästa under VM för hans del. Prokhororov, han har plockat in tid mot de bästa åkarna. Han var ju relativt långt efter vid 1,7. Nu har han passerat Forsberg till exempel och är bara 5 bak Skånes. Ja, Prokhororov är den som åkt snabbast här mellan 1,7 och 7,4. Några tiondelar snabbare än Skånes. 13 sekunder snabbare än Henrik. Då ska det inte dröja så länge för en Sköldal och Majbäck ska vara där. Båda är inne i stadion. Och här står Gunde Svan. Ja, Sköldal är 10-12 sekunder efter Henrik Forsberg. Gunde Svan som har guld och silver hittills individuellt i detta världsmästerskap och ett silver i stafetten. Store guldsamlaren och en femmilare av yppersta världsklass. 3 stora femmilsguld har han. Det är bara Sixten Jernberg som är värre med 4 stycken. Och Gunde Svan gillar femmilslopp. Han gillar lopp där han kan få använda sitt goda åkhuvud och lägga upp taktiken efter konkurrenterna och efter hur det känns. Det ska bli mycket spännande att se vad Gunde står idag. Ja, och så har den här vinnarinstinkten. Han kan ju ta ut det där lilla extra ur kroppen när det så väl behövs den sista tunga milen. Här kommer Sköldal nu då upp mot 7,4 kilometers passeringen. Ja, ett helt gäng med sig här. Är det någon av dem som är riktigt farliga? Det är det väl knappast. Nej. Vi noterar Fiffel nummer 22 där som är strax före. 18,28. Han är alltså 18 efter Forsberg. Och vi får då Detzolt upp mot 1,7. Ja, Ottosson då passerat på där. Ottosson 4,37, tredje bästa tid. Klaxonov 4,41. Och 4,37. Också på Detzolt. Samma tempo alltså i spåret som Ottosson 30 sekunder där framför. Och så kommer då Mogren. Glidande, glidande på varje steg. Tungt och samlat 4,41 noterar vi på Mogren. Och då
då har hela den där kvartetten passerat och de åker ju bra jämnt allihopa. Det skiljer bara tre sekunder mellan dem inom gruppen så att säga. Så det är ingen som har någon tendens till att jaga i kapp någon annan på det där detta tidiga stadion av loppet i alla fall. Under tiden har Majbäck passerat. 21 sekunder efter Skånes vid 7,4 kilometer. 18.23. Räsen har passerat också 33 sekunder efter Skånes. 18.35,8. Ett par tiondelarna tror jag till mål. Ulvang ger sig iväg. Har Korelacht i 30 sekunder före sig. Ulvang som nog säkert gärna skulle vilja ha ett guld här också. Det är det han saknar i sin prissamling där hemma i Norge. Ja, det är han och Mogren av de här stora åkarna som ännu inte har fått till den där riktiga fullträffen. Publiken i stadion pinglar med sina koskällor åt Gianfranco Polvera som är inne här och snurrar för att ge sig ut igen och upp mot 7,4 kilometer mellan tiden samtidigt som näst sista man Václav Korunka ger sig iväg. Och han ska då följas av Smirnoff. Ni fick en kort skymt utav Lunde Svan. Här kommer en lite längre skymt. Och det är ju ett gott utgångstempo ja, här. Han kommer med bra där framme. Det var faktiskt näst bästa passertid jag på Bundesan. Polvera öppnar ju också ganska hårt de första två kilometerna. Och två sekunder efter Henrik Forsberg vid första tidskontrollen. Har du tappat lite grann på Henrik hit, fast det är inte mycket. 18.14 mot Forsbergs 18.10. Vi har alltså Skånes 18.02, Prokhorov 18.07 och Forsberg 18.10 just nu vid 7,4 kilometer på de allra bästa. På Svanda. En bit bakom de som åker allra fortast. Silvano Barco in i stadion här nu någon sekund före Henrik Forsberg vid vårt märke. Björn Däli är också inne i stadion mitt i hästskon nu och kommer om en liten stund fram till ditt märke, Örjan. Däli som alltså har den i särklass tuffaste utgångsfarten fram till 1,7 kilometer. Kommer ta en klar ledning här också. Dryga halvminuten före Henrik Forsberg vid vårt märke. Oj, oj, oj. Alltså 20 sekunder någonting före Skånes. Då har han dragit... Sen han kommer upp till passeringen. Han har ett par hundra meter kvar. Han har dragit ifrån ett tiotal sekunder ungefär på Skånes från 1,7 till 7,4. Men först ska vi ha Barco förbi där. Samma tid som Prokhorov.
Startar en minut efter Barco. Och här får vi ju naturligtvis en särklassig tid. Det kommer att bli en bra passertid också på fransmannen Hervé Ballan som får draghjälp av Daly, hur länge han nu ska orka det. Men han får ju en fin passertid i alla fall. Han kommer ju att ligga före Henrik Forsberg där bland annat. Daly 17.35. Skriver vi in Ballan. Och noterar väl på honom då 18.06, va? Daly, han går 13 sekunder snabbare än Prokurora och Skånes mellan de två tidskontrollerna. Jag får två tider uppe vid 12 kilometer också. Henrik Forsberg 31 och 37. Öyvind Skånes 31 och 23. Skånes som ledde med 8 sekunder över Henrik vid 7 kilometer har dragit ifrån ytterligare 6 sekunder. Daly öppnar alltså mycket hårt. Skaffar sig ett litet kommando i loppet så här långt. När Koronka är på väg upp mot 1,7. Då ska vi se vad Ulvang hade där uppe. Ulvang passerar på näst bästa tiden. 4.33. Ja. Och 4.51 bara på Koronka. Det var långt efter. Och då väntar vi på Smirnoff. Ingen räknar riktigt med Smirnoff idag, Örjan. Nej, jag tror att han kan bli farlig. Försäsongens store skidkung som inte lyckats bärga någon individuell guldmedalj i eller med någon guldmedalj överhuvudtaget i dessa världsmästerskap. 4.46 är ju en blygsam öppning. Korelahti, har vi fått någon tid på honom? Inte bland de 20 bästa. Nej. Då har vi toppen vid 1,7 rullande förbi i bild. Men intressantare är ju att följa 7,4 och få lite indikationer också uppe vid 12 kilometer. Vid 12 kilometer där Skåne alltså är snabbast, men då vet vi att Prokhorov gick ganska snabbt i spåret. Hade ett högre tempo än Skånes. Aningen högre. Då har vi Pavel Benz i sällskap med Endestad från USA. Då har vi en bra passertid på gång. Ganska bra i alla fall. Vi matchar Benz mot Skånes. 18.03 på Bent. Går in på tredje plats. Så här långt. Minuten efter startade Ristanen. Bent har gått bra här mellan de två tidskontrollerna. Han har gått tredje snabbast och Daly 13.07. Vi har Ballan, fransmannen som hängde med Daly 13.17. Och Benz 13.19 i tid mellan de två tidskontrollerna. Då väntar vi på det här gänget Plaxonov, Ottosson, Desolt och Mogren. Just det. Plaxonov är med nummer 50, ska vara först. Han har varit ute i snart 16 minuter. Jungen ifrån Schweiz och sen ska Ristanen också passera 7,4 innan gänget är där. Ristanen är på väg upp i backen bakom schweizaren. Kommer där nere
Ganska svag öppningstid vid 7,4 för Ristanen. 18.33 nästan minuten efter. Vi får en tid uppe vid 12 km på Prokhorov. 31.29, 6 sekunder efter ledande Skånes. Han åker i stort sett jämnt med Skånes och tappat en sekund. 8 sekunder före Henrik Forsberg ligger han. Då passerar Ottosson, vår kommentatorshytt. Men en bra bit före honom i spåret ligger ju Bauråt. Och det sålt in i stadion också till publikens jubel. Ottosson går bra, han åker fatt Plaksonov och han kommer vara en 20 sekunder före Henrik Forsberg ungefär och 7,4 kilometer. Bra Ottosson. Mauro tar det tungt. Han var ju sjuk hela förra säsongen, tävlade i princip ingenting och har det här året inte hittat det rätta flytet. Det sålt går bra. Han kommer vara 25 sekunder före Henrik Forsberg. Alltså 10-12 sekunder efter ledande Björn Dählie. Och 5 före Ottosson då ungefär. Stad låter 18.20 noterar vi. Och då är det närmast Ottosson som är av intresse där uppe eftersom vi vet att Otto har åkt i fatt Plaksonov. Han har gått om Plaksonov. Det har han gjort. Nu får Plaksonov lite draghjälp här ett tag utav Janne Ottosson. Då slår vi om klockan till Ottosson då och noterar 17.50. Och då betyder det 18.21 på Plaksonov. 17.50 näst bästa tid och han har inte tappat mycket på Dählie. Bara han tappat 6 sekunder på Dählie. Men det sålt går ännu snabbare än vad Ottosson gör. De låg ju precis lika. Ja. De springer upp. Ja. Och då väntar vi också på Mogren. Här kommer Torgny. Detsolt har alltså plockat in 6 sekunder på Ottosson. Han ligger tvåa. Vi har Dählie 17.35. Detsolt 17.44. Ottosson 17.50. Och Mogren får vi in någonstans i det där gänget också. Ja då Mogren. Det här ser lugnt och fint och samlat ut. Han går precis jämt med Ottosson här. Han har i och för sig gått 4 sekunder långsammare än Otto. 4 sekunder snabbare än Otto har han gått från... Mogren är den som går näst snabbast. Han har tappat 1 sekund på Dählie. Han har tappat 2 sekunder, han har tappat 2 Desolt och 1 sekund på Dählie. Ja, det är jättefint. Mogren. Det är verkligen lovande ut för Mogren. Han är ju med i loppet. Han brukar ju gå ut lite lugnt. Så det är mycket fint ut. Nu ska vi väl snart ha Gunde Svan här inne också. Det har vi. Han är på rakan på väg fram mot hästskon här. Och vem är det som hänger med Gunde där? Det är fransmannen Grand Clement. Förutom. Det är det, ja. Vi har 2 tider från 12 kilometer för de som får egna anteckningar. Skeldal 31.49. Christer Majbäck 31.39. Leder fortfarande Skånes på 31.23. Men Majbäck har höjt tempot jämfört med Skånes och Prokhorov. Det har han gjort. Vegard Ulvang har råkat ut för ett stavbrott men han har tydligen fått en ny stav här efter ett tag av en norsk ledare. Vi har folk inne på varvning också, Örjan. Vi har Skånes i hästskon nu om du tänker starta någon egen klocka. Och under tiden så noterar vi att Gunde Svan ju går mycket, mycket fint och att ytterligare en fransman får sig en gratisresa här. Vi hade ju Balland
i hasorna på Däli och nu har vi Grand Clément i hasorna på Svan. Gunde som går fint här. Han var 8 sekunder bakom Däli vid 1,7. Och har knappat in mycket av det. Han är 2 i loppet, 1,5 sekund bakom bara. Jojo. Svan som går klart snabbast. Gunde Svan har lagt in rätt växel för att göra det här loppet spännande och intressant. Och då får vi ju på fransmannen då 18,07. Här. Alla är ju med i loppet. Förutom Svan, Mogren, Ottosson, då har vi Henrik Forsberg på en 12:e plats just nu vid 7 kilometer och Christer Majbäck då på en 16:e plats. Men Majbäck börjar ju röra på sig nu och ökar tempot. Då har vi bilder från 18,3 kilometer med Henrik Forsberg nu först i spåret. Han har åkt i fast Täppli och vi utgår ju ifrån att han också har passerat greken Anastasiadis. ...46,39... noterar vi. Hur länge har Ulvang varit ute? Ulvang har varit ute i 16,5 minut och bör vara i stadion. Ja, det är i stadion här. Johan Mühlegg, juniorvärldsmästare från Tyskland på väg upp mot 7 kilometers passeringen. Har varit 15 som bäst här under VM-tävlingarna. Noterade att ni såg där att Pilcher har passerat på 18,22. Mühlegg får också 18,22. Ulven kommer att gå in på en plats runt 6-7 någonting. Han är strax på väg upp mot placeringen. Alltså har brutit en stav under loppet och fått en ny, eller att det är rätt längd på den då. Var har vi Smirnoff då, Örjan? Vi har en bra tid uppe vid 12 kilometer på Björn Däli, 30,27. Leder med 56 sekunder före Skånes där. Då ska vi se när Ottosson, Dusson och Mogren-gänget kommer dit då. Ulvan går in på 6:e plats, ja, mycket riktigt. 17,57. Fortfarande väl med i loppet. 22 sekunder bakom sin ledande landsman Däli. Silvano Barco passerat på 31,28 vid 12 kilometer. Han hänger alltså ihop med Däli nu. Han startar ju en minut före. Smirnov in i stadion. Han kommer ligga någon sekund före Henrik Forsberg vid 7 kilometers passeringen. En 12:e plats ungefär. Då har vi Skånes på väg upp mot 18,3 kilometer. Skånes som alltså var 14 före Forsberg vid 12 kilometer. Men det kommer han ju... Men
Skåne är nu istället klart efter Forsberg. Smirnov på väg i fatt Koronka 18.07, 32 sekunder efter ledande Deli. Stiger där alltså på samma tid som Prokhorov och Fobarko gör. Ja, Deli leder alltså vid 7 kilometer, men den som åker fortast just nu är Gunde Svan då, som har tagit 7 sekunder på Deli mellan 1,7 och 7,4. Gunde Svan som har vunnit 5 milar på i stort sett alla sätt som går att vinna dem på. Han har åkt 19 5 milar och vunnit 9. Vi har ju minns ju några riktigt rafflande lopp där, hur han har i något fall tagit ledningen med en minut efter en mil ungefär och sen bara bevakat det, och hur han har kommit bakifrån i något annat tillfälle och hur han i alla fall för det mesta kan åtminstone en aning i form styra och ställa lite som han vill i sån här lopp. Gazier fortsätter att tappa lite grann gentemot Forsberg, 47.04, 25 sekunder bakom Henrik nu. Forsberg här nu alltså 8 sekunder före Skånes, från att ha varit 14 bakom. Det är fortfarande några minuter innan Ottosson, Dutzolt och Mogren och så småningom Svan ska komma vid 12 kilometer. Det är det vi närmast har att vänta där. Och vad har vi då uppe vid 18,3? Jo, där väntar vi på Prokhorov som har varit ute i drygt 44 minuter. Så där ska det också dröja en liten stund. Karachevski som är på gång. Har inte åkt riktigt bra så här långt i loppet. Han var vid 7 kilometer, var han 16 efter Henrik Forsberg. Och nu är det mycket, mycket mer. Vad har vi mer för folk i det där gänget? Ja, det är alla folk med lägre startnummer. Och 14 är det Seppo Rantanen. Lägre startnummer. Lite bättre i klassiska stilen. Lägre startnummer betyder ju sämre tid. Prokhorov då, han har varit ute i 45 minuter nu drygt, nummer 20. Han låg ju 6 sekunder efter Skånes vid 12 kilometer. 8 sekunder före Forsberg. Just det, och vi vet att sedan dess har Forsberg alltså passerat Skånes. Och då är frågan om Prokhorov, om det är Forsberg som går bra eller om det är Skåne som går dåligt. Eller om det är en kombination av bägge. Det kanske Prokhorov kan tala om för oss. Jaha. Här har vi Prokhorov. Och han kommer att ta ledningen. 8 sekunder var han alltså före Henrik Forsberg vid 12 kilometer.
lite fortare än Henrik har han gått. 46,17. Då är han knappt 22 före nu. Han har tagit 14 sekunder på Forsberg mellan 12 kilometer och 18. Och då har ju Skånes uppenbarligen tappat tempo. Då ska vi se här, då ska vi ha Kjelldal och Majbäck upp dit så småningom. Majbäck ska bli intressant. Han hade ju, höll ju rätt så högt tempo mellan 7,4 och 12. Och så väntar vi ju på Ottosson och dem. Ottosson, Dutsolt och Mogren vid 12 kilometer. Dutsolt har åkt ifatt Jan Ottosson. Han har fått en tid av 30-32 vid 12 kilometer Dutsolt. Ottosson 31-03. Och Pavel Bench passerar på 31-09. Då kan vi konstatera att Dutsolt har gått lite fortare än Dali upp och att Ottosson har tappat riktigt mycket. Ja, vi får se på Mogren här också, 30 sekunder efter Dutsolt. Han passerar på 30,45. 13 sekunder efter Dutsolt. Han låg 6 sekunder efter Dutsolt vid 7 kilometer. Dutsolt går fort nu. Det är alldeles uppenbart det att Maurilius rätter på bra nu och att Mogren fortfarande åker bra, att Ottosson har tappat lite tempo men att han nu kanske ligger bakom Dutsolt då. Men nu går det att göra det då. Här kommer då Kjelldal upp mot 18,3. De har 20 sekunder efter Prokhorov vid 12 kilometer. Och har tappat ganska mycket. Majbäck då och då. Majbäck var 10 efter Prokhorov. Han var 2 sekunder efter Forsberg vid 12 kilometer. Han har tappat. Majbäck har tappat. Tappat ganska mycket. Majbäck har tappat 17 sekunder här på Henrik Forsberg mellan 12 kilometer och 18. Då väntar vi väl på Gunde vid vår passering vid 12 kilometer. Han har varit i 30 minuter och 30 sekunder nu. Han var... Dutsolt som leder alltså på 30-32 före Mogren 30-45. Dali 30-27 är den allra snabbaste tiden. Och Svan var en sekund bakom Dali vid 7,4. Gunde passerar nu på 30-39. 30-39. Och då är han tredje man. Men då har han ju tappat ganska mycket gentemot Dutsolt. Tappat 11 sekunder på Dali. Han är 12 sekunder efter Dali nu. Låg en sekund efter vid 7 kilometer. Och då har han tappat också på Torgny Mogren lite grann. Han var 14 före Mogren vid 7,4 och han är nu 6 före. Han har tappat 8 sekunder på Mogren. Ja, men det kan ju vara så, Örjan, att Gunde är nu inne i ett ganska tungt parti av banan. Och han sa igår på presskonferensen att som han känner sig formmässigt och så som han tycker de här banorna är, så tänker han vara försiktig i de tunga backarna och istället försöka dra på bra på de flackare och lättåkare partierna, men inte riskera någonting i uppförsbackarna. Nej, om man tittar på det här partiet mellan 7 och 12 kilometer så har vi en kilometer som är ganska tung där, men övrigt så är det ganska lättåkt, så det är lite överraskande ändå att Dutsolt går så bra i de här flacka partierna. Det borde ju vara de bitar där han inte ska vara riktigt så snabbt som han har varit mellan 7 och 12 här. Thank you.
Forsberg har passerat här in i stadion vid 23,5 km. Han är på väg upp i backen där borta, säger jag till Örjan, om du vill starta en klocka. Det kan vara intressant att få en tid där, nämligen vid 23,5, eftersom vi har ett litet glapp i bevakningen annars mellan 18 och 30 km där det ju kan hända en hel del. Polvara på väg upp då mot 18 kilometer. Han har tappat lite grann på Henrik Forsberg. Får en tid på Vegard Ulvang vid 12 kilometer, 31.04, en sekund efter Janne Ottosson. Han tagit in några sekunder på Ottosson, men Ulvang går inte heller så där 100% övertygad. Ja, han har förlorat mellan 7 och 12, har han förlorat till exempel på Mogren. En 12-13 sekunder. Och vad har vi för ett gäng här då? Jo, det är vi Dälis gäng. Däli som just det har åkt i fatt Barco. Barco är med där fortfarande. Och här får vi en ledartid naturligtvis, för det bara sjunger om det. Det ska vi ju ha också. Men, han låg ju 1.02 före Prokurorov vid 12 km, Däli. Just det, Prokurorov har åkt lite snabbare här. Prokurorov går alltså fortare än Däli just nu. 45-22 på Däli, då sätter vi 46-23 på Barco. Däli som alltså leder den här tävlingen vid 12 kilometer. Frågan är om 45-22 ska räcka till ledning också vid 18 kilometer. På Balan som ju var med det där gänget som hängde med Däli ett tag men som inte orkar det längre. Stadion
Detsolt och Ottosson. Detsolt först, ja, Ottosson. De kommer alltså snart ut till 18. Datlover är med. Flaxonov är avhängd. Bauros är med, nummer 48 i gänget här. De där kommer snart ut till 18,3 kilometer. Vi har också Mogren inne i stadion. Han möter det där gänget och ser dem på väg ut samtidigt som han själv är på väg in. Jag undrar vad som har hänt med Plaktonov om han har... Han kommer långt där borta, ja. Här får ni se det här gänget. En liten kort skymt inne på stadion. Vi ska få exakta tider på dem ute vid 18,3 kilometer. Intressant är ju hur Mogren går i förhållande till Detsolt och de andra. Han var alltså 13 sekunder efter Detsolt vid 12 kilometer. Mogren är 5 sekunder efter Detsolt nu. Han har alltså tagit in 8 sekunder från 12 kilometer och i det lite lättåkare partiet ner in hit på stadion. Plaktonov passerar här på trötta stumma ben. Han är helt körd. Pavel Bentz ska vi notera vid 18,3 kilometer. Det är en relativt intressant passering därför att han har ju i sin ensamhet gjort ett väldigt bra lopp så här långt. Vi ska jämföra honom så småningom med till exempel Ottosson. Bench låg då 20 sekunder före Prokhorov vid 12 kilometer. Och Bench får 46 och 11. 6 sekunder före Prokhorov. Och nu vet jag inte hur ni... Tappat 14. Jag vet inte hur ni har det med bilden hemma, men vi har ingen bild alls från sändningen längre. Det bara flimrar i våra monitorer, så vi vet tyvärr inte vad ni ser där hemma, om ni har några bilder. Nu ordnar det sig hos oss också, ni hade tydligen bra hela tiden. Bent 46 och 11 alltså. Går fortfarande bra även om han inte åkt lika fort som Prokhorov. Och Gunde Svan är nu inne här i stadion. Hur länge har nu Detsolt och gänget varit ute då? 43 och en halv minut. Det ska fortfarande dröja en liten stund innan de kommer upp till 18,3. Snart. Bakom kröken där borta ska Maurilio Detsolt och hela hans tåg dyka upp. Det var alltså Detsolt, Ottosson, Stadlober och Baurot i det där gänget när vi var nere i stadion för några minuter sedan. Detsolt har varit ute i 44 och en halv minut strax. Dehli har alltså 45 och 22 som bästa tid. Detsolt var 5 sekunder efter vid 12 kilometer. Kari Ristanen på väg upp här. Långt, långt efter. Här kommer de. Nu kommer de, ja. Oj, vad han springer. Nu har de en kvar Bauros. Och då ska vi se. 45-22 alltså för Dehli som hade 5 sekunder till godo på Detsolt vid förra passeringen 12 kilometer.
Och där är tiden ute. Men han har tagit in. Det är nu bara knappt 2 sekunder. 45-24 på Maurilio Di Sol. Och här är Mogren på väg. Ottosson, 45-55. Mogren som var 5 sekunder efter De Solt ner i stadion 2 kilometer tidigare än den här passeringen. De håller precis samma tempo som Prokhorov, den där gruppen. Mogren, 45-30. Och då håller sig de där 5 sekunderna, ja de är 6, men i stort sett håller de sig. Och vi har en tät och jämn 5 mil, mina damer och herrar, när vi har åkt 18,3 kilometer. Så då har vi Daly på 45-22, vi har De Solt på 45-24 och vi har Mogren på 45-30. Och sen har vi Ottosson på 45-55. Och då väntar vi på Gunde Svan snart. Upp till 18,3. 2,5 minut efter Mogren startade Gunde. Stadlober 46,55. Kan vi ju möjligen notera. Bauråt 47,37. Är långt efter. Då ska vi se, Gunda har varit ute i 44 minuter nu. På 12 sekunder efter Daly vid 12 kilometer. 7 sekunder efter De Solt. Vi har Forsberg på 8:e plats ute vid 18,3 kilometer nu. Kommer att petas ner av Svan. Av Ulvang och antagligen av Smirnoff, men han kommer att vara riktigt bra med i loppet i alla fall, Forsberg. Här kommer Gunde. Och han är väl med i det där gänget och det är ju en 5 mil. Precis som man vill ha den, Örjan. Ja, det är många som är med här nu i täten så här långt. Och Gunde kommer vara några sekunder efter Daly här. Han var alltså 12 sekunder efter vid 12 kilometer. Och då har Gunde åkt igen en del av detta. Bara. 45-23. Och nu är han före det sålt. På andra plats, Gunde Svan. I detta parti, den, ja, de är nu alltså ute på den första slingan igen, så att säga. Och det här är ju så tätt som man bara ryser när man tittar på sitt lilla protokoll och på Gunde Svan i repris här. Daly 45-22, Svan 45-23, De Solt 45-24 och Mogren 45-30 och Ottosson 45-55. Oj, 3 svenskar bland de 5 bästa. Huvva. Det är Vegard Ulvang då som är nästa intressanta namn upp vid 18 kilometers passering. Han har varit ute i 44 minuter strax. Vi kommer att få de här åkarna in i stadion efter 23,5 kilometer. Ska vi väl sätta våra klockor på Daly och de andra i alla fall för att få en bra koll på dem.
inför nästa kontroll där vi har bild som alltså är vid 30 kilometer. Och vi har Björn Dähle inne i stadion nu. Silvano Barco ser ut att ha svårt att hänga med honom. Barco har vissa tidigare. Problem, ja. Vem hade vi med där? Svanda var väl med i det där gänget. Barco har släppt Dähle nu. Nu har han 20-30 meter nu. Definitivt givit upp, ja. Vi får de första bilderna utifrån 30 kilometer. Nu är det Teppli som drar före Forsberg. 1:15:45 ska vi notera på Henrik. Hur ser det ut här, Örjan, tycker du, när de åker? Ja, det är ett tungt parti. Det är toppen på en lång backe som de är med nu. Och det ser väl ut att gå bra. Forsberg ligger och vilar sig här bakom checken ett tag. Ulvang. 46.09 noterar vi på Vegard som ändå inte i det här loppet är mer än en 47 sekunder bakom Örjan. Vi tycker att Ulvang inte åker riktigt bra, men 47 sekunder är ju fortfarande inga katastrofala marginaler. Nej, han är med och tydligen den här staven han fick tydligen lite för kort då, men det låter konstigt att han inte med alla servicemän som är ute längs banan ganska snabbt ska få en stav som passar. Timo Kourolahti drar fram dit, Helm, schweizaren, men inte till några lysande tider. Och om en 4-5 minuter ungefär så ska vi ha det sålt och gänget inne i stadion. Att då jämföra med Dähle. Gunde Svan har ju drömläget nu, Örjan, med de andra tider att gå på precis så som Gunde vill ha det. Därför att som det ser ut nu i alla fall så är det ju inget riktigt allvarligt hot bakifrån om inte nu Ulvang höjer tempot. Ja, Svan har ju en perfekt lottning nu. Han har ju de farligaste konkurrenterna här så här långt precis framför sig. Därför att Mirnoff går inte riktigt helt på topp idag. Det är Korunka som får dra nu ett tag i alla fall. Om det är ett tecken på att Mirnoff inte riktigt orkar hålla ett högt tempo eller om de hjälps åt eller om Mirnoff vill vila sig ett tag, det vet vi ju inte. Men 46 och 27 är ju ändå ganska långt efter. Då har det gått 3 minuter sedan Dähle passerade ut ur stadion här vid 23,5 kilometer. Och vi har nu Pavel Bent här inne. Och Bent går fortsatt bra faktiskt. Vi klockar Pavel Bent där. Då är han 46 sekunder efter Dähle. Då har han gått lite fortare än Dähle. Om jag tog rätt här. Ja, på min klocka är Dähle mot till exempel Henrik Forsberg. Så har Dähle gått 8-9 sekunder snabbare än Henrik mellan 18 och 23. Så Dähle kanske mattas något här. Det verkar så. Vi får väl klara besked här när
Det är sålt och gänget kommer. Skånes har tappat mycket tid på Henrik Forsberg. Skånes är alltså i sina 1:16:34 49 sekunder efter Forsberg som går fortsatt bra då. Skånes hade ju visat tendenser till att tappa ju för sig ganska mycket redan vid den förra kontrollen. Här är alltså ställningen vid 18,3 när alla har passerat där. Så är det Dälis van. Det sålt. Mogren, Ottosson och Ulvang. Majbäck på 15:e plats. Rungadier på väg upp. Han var 28 efter Forsberg, 1:16:51. Han har tappat mycket mer, men var har vi nu gänget? Det har gått 6 minuter och de är nu inne i stadion. Och det är fortfarande det stolt som leder den här klungan före Jan Ottosson. Tittar alltså mer på de fyra nu inne i stadion än vi gör på Rungadier och på publiken. Och Mogren. Mogren går starkt. Han har tagit in. Han har tagit in på det där gänget, ingen tvekan om den saken. Han har tagit in en 14 sekunder på det sålt. Åh, vad härligt. Och det sålt. Som i detta nu är ungefär 5 sekunder före Dälis, om du har rätt, va? Ja, Mogren går snabbt nu. Det syns på åkningen här i stadion. Åh, han bara glider och glider. Kari Ristanen nummer 46 ansluter sig till den här gruppen också, som leds av det sålt. Det sålt Ottosson, Stadtlober och Ristanen har vi en klunga på 4 man. 15 sekunder före i spåret. Ja, Mogren går fort nu. Mogren leder, om jag knäppte rätt här, med 12 sekunder över det sålt. Och Prokoror vid 30 kilometer. Med 17 över Dälis. Prokoror som ledde med 22 sekunder över Forsberg vid 18 kilometer. En 14:55. Har gått 27 sekunder snabbare än Henrik mellan 18 och 30. Prokhorov som har gått efter en relativt lugn öppning har han gått stadigt bra. Svan väntar vi på i stadion. Och då är Teppli och Forsberg in i stadion också efter att ha åkt 33 kilometer. De är hästskor. Men var har vi Gunde? Ja, han ska inte vara inne riktigt än. Jo, är det han som kommer glidande där längst bort? Det är Gunde Svan som är inne i stadion och då ska det bli oerhört spännande att jämföra Gunde med Mogren och de andra. Gunde som var 7 sekunder före Torgny vid 18,3 och nu vid 23,5 så får vi snart ett besked hur
Svan går jämfört med Mogren. Vi lämnar Didier Roux där hem och låter nu klockan rulla på Gunde Svan, som nu har gått runt häftskon, åker fram mot märket lugnt och samlat, och vi knäpper klockan där, och då konstaterar vi att han är nu, om jag har knäppt rätt, 2 sekunder efter Mogren på andra plats, men 10 sekunder före det sålt. Oj, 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 oj. Torgny Mogren, 2 sekunder före Gunde Svan. 12 sekunder före Maurilio de Zolt. Mogren har gått, blir det 9 sekunder snabbare än Gunde de här 5 kilometrarna. Det syntes på Molles åkning här att det var fart och fläkt över det. Han är klart på gång. Maybeck på väg upp mot 30. Christer som låg 19 sekunder efter Henrik Forsberg vid 18 kilometer. Maybeck som nu har gått... Han låg 25 sekunder efter Forsberg här i stadion vid 23 kilometer. Maybeck som nu har gått i fatt Kjelldal. Oj, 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 vilken... underbart, härligt, rattlande femmilstävling vi har. Maybeck, 1.16.07. Går ungefär jämnt med Forsberg, va? Ja, han har tagit någon sekund på Forsberg från stadion till 30 kilometer. Det är alltså så att vi efter 23,5 kilometer, alltså i så gott som halvvägs i det här loppet, har Torgny Mogren i täten, 2 sekunder före Gunde Svan. På tredje plats ligger Maurilio de Zolt, 12 sekunder efter Mogren. På fjärde plats ligger Dali, 17 sekunder efter Mogren. Och på femte plats ligger Jan Ottosson, 42 sekunder efter Torgny Mogren. Oj, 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 Örjan. Det är ju inte några marginaler att tala om egentligen det här, utan det kan ju, som det ser ut nu, sluta precis hur som helst. Ja, och vi har ju en lång väg att vandra kvar. Det nu... är ett halva loppet än. Och vi väntar då på Björn Dali, nummer 38, som har varit ute 1.10. Han har några minuter på sig upp till 30 kilometers passeringen, där Prokhorov leder då på 1.14.55. Vi är nu i det, för de intressanta åkarna, i det parti av banan där de Zolt gick särskilt bra på förra varvet. Där Svan och framförallt Ottosson gick betydligt svagare. Nu har ju Ottosson underbart fin draghjälp av de Zolt, om han kan bita ihop och orka hänga med när italienaren springer upp för backarna. Det är mycket, mycket som talar för att vi får se Mogren, de Zolt och Ottosson tillsammans här vid 30 kilometer. Just det, Mogren har ju det där gänget klart inom synhåll. Och det är klart, kan han komma i fatt dem, så kan ju det här utveckla sig, kan utveckla sig, Örjan, till en duell mellan Mogren och Svan. Och det vore ju ett scenario som skulle kunna kittla något alldeles otroligt. Vegard Ulvang är inne i stadion. Han är då 57 sekunder efter Dali. Och fortsätter att tappa i ganska jämn takt.
Då är han alltså 1:14 efter Mogren. Och då är det så att Bentz faktiskt har passerat Ulvang i listan. Bentz som var 46 efter Deli. Pavel Bentz nu alltså på sjätte plats. Ulvang på sjunde. Henrik Forsberg är fortfarande tvåa uppe vid 30 km. 49 sekunder efter Prokhorov som leder där. Tre ligger Majbäck, 1:11 efter Prokhorov. Och Deli har varit ute i 1:13 nu drygt. Får strax komma längst ner i den här branta backen. Ja, Jan, vad tror du om fortsättningen av den här 5 milen nu? Vad kan vi vänta oss? Hur tänker de här killarna nu? Vad tänker en Mogren om han åker i fatt det här gänget? Ja, han verkar ju, jag tror att han kommer lägga sig ett tag och här har vi Deli då. Jag tror Mogren kommer att, om det går tillräckligt fort i klungan och det verkar som det gör, så kommer han väl att lägga sig och vila ett tag. För det är trots allt en stor fördel att ligga på rulle. Och sen får han hela tiden baksidor då mot Svan som ser ut att bli den hårdaste konkurrenten för Mogren och han har nog ganska bra koll på läget. Deli har ju den synpunkten det sämsta utgångsläget. Han får åka ensam hela tiden och han har får bara baktider på de andra. 1:13:55 noterar vi på Deli. Minuten alltså för Prokhorov. Då har han gått lite snabbare än Prokhorov. Inte mycket då. Man ser då mellan 18:30 så har han gått 6 sekunder snabbare än Prokhorov. Så ska vi se Bench, Pavel Bench, Tjeckoslovakien, nummer 44. Ska vi inte vara så långt borta. En överraskning så här långt i loppet. Verkligen, vi betraktar ju tjeckerna som typiska hängåkare som behöver någon att ligga bakom för att kunna åka bra. Men Bentz gör ju helt och hållet sitt eget lopp. Minuten alltså till godo på Prokhorov för Deli. Men då vet vi att Deli var nere på fjärde plats. Det ser ut som Deli mattas något här nu. Då man jämför med Prokhorov och mot de här andra toppåkarna och till förra kontrollen. Och vi har alltså tre svenskar med i den absoluta toppstriden och vi har Forsberg som har ett jämnt och fint lopp i trakten av sådär tionde platsen och Majbäck inte särskilt långt bakom Forsberg. Det är mycket, mycket bra åkt av alla svenskarna. Silvano Barco passerar kontrollen strax. Han har ju lite besvikelse så här långt i loppet. Han hade ju perfekt lottning då med Deli 1 minut bakom sig. Men han lyckades alltså inte hänga på. Han passerar på en tid nästan 3 minuter efter Björn Deli. 1:16:31 på Balland. Som nu har passerat Skånes. 1:16:54 då på Barco. Men var har vi då Pavel Bentz? Har vi klockan på honom? Ja. Den går på Bentz, ja. 1:13:40 har varit ute nu. Han bör väl komma, vad ska vi tro? Jämför honom med, han bör väl komma kanske i trakten av Prokhorovs tid. Om tendenserna står sig. I alla fall i trakten där av Prokhorovs 1:14:55. Bentz hade ju 6 sekunder på Prokhorov vid 18 kilometer. Ja.
19,5 nu för Bent. Och nu bör han komma där nere i backen. Majbäck in och varvar i stadion här vid 33 kilometer. Han har Kjeldal i haserna. Och här kommer nu Pavel Bent. Som alltså vid 18 kilometer var lite före Prokhorov. Majbäck är 26 sekunder efter Henrik Forsberg vid 33,3. De går ganska jämnt om där. Jämnt, ja. Forsberg stadigt lite snabbare. 1.15.05 noterar vi på Bent. Som nu är 10 bakom Prokhorov då. Sovjetåkaren som är på stadig frammarsch. Bench har tappat alltså 15 sekunder då på Prokhorov mellan 18 och 30 kilometer. Prokhorov var åttonde man vid 18,3, har en god chans att vara sexa här. Och Bench då här nummer 44 skulle i så fall petas ner till sjunde igen. Jaha, hur lång tid dröjer det då innan vi har det sålt och gänget här, Orjan? Det är inte många minuter, inte. Och då blir det... Nej, Mogren har varit ute i 11.30 nu. Då ska det vara någon minut snabbare än Prokhorov. Och då gäller det att se nu om Mogren har gått i fatt det sålt och de andra, eller om... Maurilio ännu en gång går väldigt bra just i den här delen av banan. Han gick alltså lite snabbare än Mogren just i det här partiet på det första varvet. 5-6 sekunder. Klockan här går, vår det klocka går på Mogren, ja. Mogren. Det betyder att det sålt i det här läget har varit ute i 1.13. Och Dählie har 1.13.55. Spanjor som går ganska bra här i loppet. De just nu ligger på en femte plats vid 30 kilometer. Här kommer de. Ingen Mogren med i klungan. Det är Zolt i täten. Men Ottosson hänger med. Och han springer upp för backen på 1.13.40. Och då har han ökat mot Dählie med 10 sekunder. Han har gått ifrån Dählie med 10 sekunder i det här partiet och nu kommer Torgny. Vi sätter på Ottosson 1.14.11 och på Mogren 1.13.29. Han har gått precis jämnt med det tolt nerifrån stadion och upp här Torgny. Hade sålt. Han fortsätter gå starkt i det här partiet mellan de här båda tidskontrollerna. Men då gissar jag att när vi är nere i stadion igen för varvning så kommer Torgny att vara i kapp. Det sålt gick alltså 16 sekunder snabbare än Dählie mellan 18 och 30. Och Mogren då som börjar röra sig på sig det här partiet har gått 18 sekunder snabbare än det sålt från 18 kilometer till 30 kilometers passeringen. Och Stadtlober har släppt den här klungan. Nummer 49 som länge hängde med. Ottosson har nu inte mer än 17 sekunder fram till Dählies tredje plats. Just här. Detta alltså innan Svan har kommit. Men Ottosson med Desolts hjälp kan vara på väg att passera Dählie relativt snart. Vi har alltså Mogren 1.13.29, det sålt 1.13.40, Dählie 1.13.55 och Ottosson 1.14.11.
Och har vi klockan gående då för Gunde Svan? Dälig passerar stadion vid 33 kilometer, 1.56 före Forsberg. Han låg 1.50 före Henrik vid 30 kilometer, tagit 6 sekunder alltså på honom. Mellan 30 kilometer och 33. Gunde Svan har varit ute i en timme och 13 minuter och 10 sekunder. Och nu, Gunde, ska du vara i backen där ute. Här är han också. Och då ska vi minnas från det förra varvet att Svan tappade tid i den här delen av banan. Svan var nere i stadion nyss 2 sekunder efter Mogren och nu är det mer han är efter. Svan var 10 före Dutzolt, det kommer han inte längre att vara. Mogren har drygat ut sin ledning. 1.13.43. Svan på tredje plats. 14 sekunder efter Mogren och 3 sekunder efter Dutzolt. Och tendensen från förra varvet står sig. Svan tappar lite i det här partiet. Men han gick ju desto bättre sen. Härifrån och ner i stadion, Gunde. Forsberg och Tjecken Tepe då på väg mot 40 kilometer. Och här är det Tjecken som drar. Han har dragit en stor del av loppet här. Just det, han har det. I alla fall när åkarna har varit i bild, man vet ju inte, de kan ju växeldra på. Vi har alltså 1 Mogren, 2 Dutzolt, 3 Svan, 4 Däli, 5 Ottosson, 6 Prokhorov och 7 Bentz. Och på 8:e plats än så länge Forsberg när vi väntar på Ulvang där ute. Ulvang måste nog börja plocka in lite sekunder här nu om han ska vara med i absoluta teststriden. Ulvang och Smirnoff är väl de enda som kan peta undan Forsberg där ute. Då skulle vi i så fall ha 4 svenska bland de 10 bästa. Och Majbäck. 2 placeringar, 3 placeringar efter Forsberg bara. Vi skulle ha 5 svenskar bland de 14 bästa i så fall. Om detta håller sig. En fantastiskt fin svensk åkning. Och Torgny Mogren alltså i täten. Mogren, Dutzolt, Svan, Däli, Ottosson. Vilka namn. Örjan. Nästa gång vi ska kunna säga någonting om ställningen är alltså här nere i varvningen efter 33,3. Vi skulle vara här om en 2-3 minuter in i stadion för efter att ha fullbordat det andra varvet då. Det är då 2/3 av loppet avverkade och Örjan då börjar det kan man egentligen säga. Det är väl på det sista varvet som det är på den sista milen då som då är det upp till bevis. Milarna avgörs. Och vi har ju då 5 åkare nu inom 40 sekunder här vid 30 kilometer. Det är någon eller några av de här som kommer att falla av efterhand. Grand Clément, fransosen som hängde med Svan ett tag, har tappat. Var har vi Ulvang? Ulvang har strax varit ute igen och 14. Vi ska väl närmast jämföra Ulvang kanske med Prokhorov som hade en 14.55 med Bent som hade en 15.05. Ulvang var ju 45 sekunder då efter Däli vid 18 kilometer. Sasaki 1.16.47. Plats.
här kommer nu Ulvang. Då har det gått strax 1.14.50 har det gått nu. Och det är fortfarande en bra bit kvar för Ulvang som alltså inte klarar Prokhorov, som inte kommer att klara Bent heller. Och nästa tid i så fall är Forsberg. Det skilde 30 sekunder till Ulvangs fördel vid 18,3 kilometer. Ja, jag tror inte vi ska räkna med Ulvang. Han verkar lite seg i benen, inte den riktiga sprutten. 1.15.21. Här har Forsberg tagit in några sekunder på Ulvang. Och nu har vi Detzold och Ottosson inne i stadion, och 30 meter ungefär bakom dem har vi Torgny Mogren, som alltså ännu inte har gått i kapp då. Men han har tagit in här på Detzold. Han låg 10 sekunder före Detzold vid 30 kilometer och är säkert nu en 20 sekunder före ungefär. Ska vi se vad du får för tid då igen. Mogren är 24 sekunder före Detzold nu. Och därmed är han... Och Detzold, han är... 2.15 före Forsberg. Han är alltså 19 sekunder före Daly. Men då har vi alltså Mogren... 24 sekunder före Detzold. Då är Daly 40... Daly. Alltså Mogren 2.39 före Forsberg. Detzold är 2.15 före Forsberg. Och Daly 1.56 före Forsberg. Jag använder Forsberg som nollgubbe här i stadion. Just det. Försöker jag räkna om det här då så gott jag kan. Och... Då skulle det alltså vara så att Mogren är 24 före Detzold, 43 före Daly och 55 före Ottosson. Ottosson är nu 12 efter Daly alltså. När vi väntar med stor spänning på Gunde Svan. Smirnov har passerat 8 sekunder efter Ulvang. En 15.29 för Smirnov uppe vid 30 kilometer. Vid 30 kilometer alltså Mogren, Detzold. Nu har vi Gunde på väg in mot varvningen här. N41.01 för Prokhorov som alltså är sjätte man vid 30 kilometer och som är på stadig uppgång. Och här kommer nu Gunde Svan. Gunde som passerar på en tid som är 2.14 bättre än Forsberg. Han är alltså en sekund efter Detzold. Och 15 sekunder, nej 25. 25 sekunder efter Mogren. Just det, vi har vid
33,3 kilometer. Så har vi Mogren i täten 24 sekunder före Dutzold, 25 före Svan, 43 före Daly och 55 före Ottosson. Prokuroro fortsätter att gå starkt. Han såg lite sliten ut här, men han håller i ett högt tempo. Och då, Örjan, så kan vi tro det att Mogren har kopplat greppet. Nej, det är tidigt. Det är långt kvar. Det är långt kvar, men det är bra ut för Mogren. Det gör det, därför att Svan tappade alltså på Mogren ett tiotal sekunder där uppifrån 30 kilometer och ner hit i varvningen. Och det är en tendens som inte riktigt talar till Svans fördel. För det där är väl ett parti som Gunde gärna skulle åka fort i. Ja, det är riktigt. Det verkar som... Som Mogren har kopplat greppet, som sagt. Han får ju baktider hela tiden nu på Svan. Och han har ju koll på de övriga konkurrenterna då, eftersom Ulvang och Smirnov som startar senare inte har med den riktiga tätstriden att göra. Ulvang som ligger åtta och Smirnov som är nia vid 30 kilometer. Ska det äntligen bli en guldmedalj för Torgny Mogren? Det undrar vi. Det är långt kvar dock. Det är ett helt varv kvar för de här killarna. Vi får alltså se de här näst in i stadion igen när de har åkt 40,3 kilometer. Där Prokhorov har bästa tid, 1:41,01. Henrik Forsberg på tionde plats, alltså Majbäck på fjortonde efter 30 kilometer. Vi ska väl ha Majbäck här på väg mot 40 kilometer tillsammans med Christian Kjeldahl. Sista passeringen skiljer då mellan Majbäck och Forsberg. 22 sekunder till hade Forsberg till godo på Majbäck där. En 42:16 var alltså passertiden på Forsberg. Och jag tror att han och Majbäck går ganska jämnt. Eller om Forsberg plockar, drar ifrån lite grann så där ett par sekunder mellan varje passering här. Det lutar väl åt det. Majbäck en 42:50. Är då 20, 34 efter